Hejsan, Johan här. Idag tänkte jag montera en sportkatalysator på min Volvo 945 Turbo. Jag har redan 3-tums downpipe ifrån turbon. Men sen går det över till 2,5-tum och en keramisk katalysator. Originalkatalysatorn. Och jag tror det är ganska mycket mottryck i avgasröret. Så att jag tänkte prova att montera en sån här sportkatalysator då. Den kommer ifrån Biltema den här med 3-tums anslutningar. Och det är en 200 cells. Och så passar vi på att bygga ett 3-tums avgasrör en bit till då. Fram till katalysatorn och sen en bit efter katalysatorn med. Men jag kommer att börja med att behålla båda ljuddämparna för att jag vill att bilen ska gå tyst. Men jag tror att originalkatalysatorn är den som sätter propp i avgasröret. Vi kan kika lite hur det ser ut just nu innan vi sätter dit katalysatorn. Så här ser det då ut. Det är en 3-tums som kommer ner. Nerstegat till 2,5-tums då. Originalkatalysatorn och sen är det då originalavgasrör hela vägen bak. Men det är ju till en turbo då, så att det är 2,5-tum hela avgasröret. Och anledningen till att jag byggde en 3-tums downpipe här, det är för att man har både och vart man ska ha grovt avgasrör om man nu inte ska ha hela vägen 3-tums. Så en del säger att man ska ha därifrån och bakåt för att få bra effekt, men jag tror bara man får mest ljud och man får nog inte så värst flöde, utan man vill ju ha stort rör där avgasen är som varmast, och det är ju självklart ifrån turbon och ner. Så då gjorde jag en 3-tum när jag byggde den här motorn som går upp där, och då tänker jag alltså fortsätta med att bygga på här vidare. Så vi ska ta bort den keramiska katalysatorn. Vi ska ta bort stegmuffen här. Skarva på en bit 3-tum. Sätta dit den nya katalysatorn. Och sen fortsätter vi med 3-tum dit. Till den skarven. Till att börja med. Så behåller jag båda burkarna där bak. Och jag har stått och måttat lite här. Står man då och tittar längs med den här biten som jag ska skarva på. Och skarven där borta, så är det väldigt rakt. Så vi kommer bara behöva raka bitar idag. Och så måste vi då stega ner det till 2,5-tum här igen då. Men jag ska börja med att montera bort katalysatorn. Sen ska vi börja måtta lite. Skarven här satt ju ganska hårt, även fast det ser fräscht ut så rostade det ihop där. Så jag fick jobba lite. Det jag gjorde till slut som fungerade var då att bryta upp lite i skarven här. Behövdes inte mycket, ser ni. Bara lite där och lite på andra sidan här. Så bara man får någon liten rörelse så lossnar det sen. Men det var helt stumt, så jag fick ta och
och bända ut skarven lite där. Ska vi se om vi får loss den. Känner jag att jag har lite rörelse i det. Jag bara juckat tills det blir mer och mer. Uppåt och neråt, fram och tillbaka. Jag har fått lite rörelse i röret. Och tips då för att se om man kommer någon vart är då att dra ett streck precis intill här. Och så jucklar man lite. Se om man kryper utåt. Då har vi äntligen fått ner katalysatorn och röret. Det var ganska jobbigt men det går. Så fort man får en rörelse så finns det hopp om ett. Bara fortsätta jucka och blåsa. Och det bästa är om man kommer så långt att man kan snurra hela röret. Då är man verkligen på gång. Men det gick ju till slut. En del katalysatorer brukar mer vara som en maracas inuti. Att de har gått sönder. Men den här är hel och fin. Så den sparar vi på. Vi ska börja med att skära av stegmuffen här. Så skär av den precis innan skarven här som jag gjort. Och där ska vi sätta en V-bandsklämma. Och V-bandsklämmen är ju då en stor klämma med två flänsar. Som har en, den ena har en liten fas, en urfasning och den andra har ju också en infasning. Så de passar ihop. Och den fasen, fasningen som sticker ut ska då vara på downpipe-sidan. Och den andra blir då mot katalysatorn, den som har fasningen inåt. Men först så kapar vi av det här. V-bandsklämman passar utanpå 3-tumsröret här. Så jag kan knacka in den så den ligger längs med. Och då tar jag motsvarande bit och knackar på. Man vill ju inte förstöra flänsen. Titta när den ligger längs med här. Så där, perfekt. Och sen ska vi svetsa fast den. Då sitter downpipen på plats igen med V-bandsklämman där. Jag har hängt upp katalysatorn där jag vill ha den. Och sen har vi en 3-tumsbit här. Den passar i katalysatorn. Så då håller jag upp den så. Inskjuten i katalysatorn och sen märker jag på med en penna vart det ska kapas. När det möter V-bandsklämman där. Så ska vi ta och svetsa det här.
Den här katalysatorn går att sätta åt vilket håll som helst. Det man får tänka på är om man ska använda lambdasondhålet. Men jag har min lambdasond i downpipen, så att det är bara att bestämma sig vilket håll man ska sätta den. Och så drar vi även ett streck hur långt in skarven ska gå. Så bara håller upp den här. Drar ett streck. Så. Perfekt. Tar vi och svetsar den med. Då drar vi bara åt V-klämman här lite lätt. Så ska vi mäta upp den sista biten. Och här som övergång då till originalet 2,5 tum så använder jag mig av stegmuffar. Kan nog bra köpa lite olika sådana. Och det är 3 tum i den änden. Vi ska bort dit. Men slutet på 3 tummaren här är exakt samma storlek som muffen på den. Så då får vi gå ner till en mindre. Och se, där, mittendelen på den muffen ska vi använda oss av. Och 3 tummen i den muffen. Så kommer vi få skarva ihop de här. Så det börjar vi med att göra. Så där, då har vi svetsat ihop. Gjort en muff utav 2. Så den här passar i 3 tum och den här passar i originalet här. Bara dunka in när biten är färdig. Och även gått in och gjort rent här inne med en slipmaskin. Från lite rost och så. Ska det gå lättare i då. Men nu ska vi mäta upp sista avgasbiten. Och som sagt, jag vill inte dunka i den här just nu, men den kommer hamna där. Drar vi ett streck. Och sen då så får vi mäta en bit in i katalysatorn där som röret går in. Röret går in i röret. Så mäter jag. Och då kan vi säga att vi ska ha 39 centimeter totalt. Och det ser ut att möta väldigt bra i linje här, så vi kör bara en rak 39 centimeter. Så blir det nog kanon. Och självklart så gradar man ju alla rör hela tiden. Det blir ju lite flisigt när man kapar. Så man får grada ut sidan och fila insidan. Och gradar insidan gör vi med en fil. Som en halvmåne på ena sidan. Kör man hela varvet här i.
Så. Nu ska vi bara trä i röret i katalysatorn. Så, perfekt. Tar vi och svetsar det med. Då ska vi se om vi kan få in den nya biten. Så där, då är det i den bortre skarven. Slänger vi på V-bandsklämman där. Och dra åt den bakre klämman. Så, då har vi det färdiga resultatet här. Får vi se om det gör någon skillnad. Nu ska jag bara koppla in lambdasonden och provstarta. Ja, det gick ju ganska smidigt. Det jobbigaste var att få ur skarven där mellan ljuddämparen och katalysatorn. Men annars så flöt det på bra, tycker jag. Och jag kan verkligen tipsa om de här stegmuffarna. För även om man då mäter och tänker i huvudet hur det ska bli om man köper rör, så kommer man ändå alltid till det här att det blir rör mot rör där man vill ha en skarv. Och antingen då får man sätta en V-bandsklämma, vilket jag tycker är väldigt bra. Men nu vill jag ju spara originalet intakt, så då fick jag mecka lite med de här stegmuffarna då. Men nu ska jag ut och provköra, se om jag märker någon skillnad. Hoppas att ni gillar det här klippet. Hej då!